Minst 3 personer dödades och över 30 skadades när en kolgruva kollapsade i östra Indien. Dessutom ska ett dussintal vara instängda i gruvan, rapporterar Reuters. Flera fordon som används i gruvan ska också ha begravts. Men uppgifterna om antalet döda, skadade och instängda går isär. Enligt China Xinhua News kan uppemot 60 personer vara fast i gruvan. Skadade har förts till ett närliggande sjukhus och räddningsinsatsen pågår för fullt vid platsen. Samtidigt har en utredning om orsaken bakom kollapsen startats. Gruvkollapsen skedde på Lamatia Mines som ägs av Eastern Coalfield Limited, ett dotterbolag till världens största gruvbolag.